Hej och välkomna! Här står vi utanför Marina återvinningscentralen i Sotenäs kommun och ska få oss en rundvandring med Louise. Hej Louise! Hej! Välkommen till den Marina återvinningscentralen i Sotenäs kommun. Faktiskt den första och enda marina återvinningscentralen i Sverige. Och den startades här 2018 efter ett företag, FF Norden, har påpekat och börjat arbeta kring det här med fiskeredskap. Och i tätt samverkan då så tog kommunen över idén och verksamheten och skalade upp. Så idag samlar vi in nationellt. Vi kan väl gå bort och titta på det som ligger på gården? Ja, det gör vi. Absolut. Louise, vad är nu allt detta bråte vi ser här kring oss? Ja, det är spöknät som har dragats upp. Burar, till viss del strandskräp, men absolut mest historiskt insamlat fiskeredskap. Det är väldigt komplexa fraktioner. I en trål ett fiskeredskap kan vara flera olika plastfraktioner. Vajrar, bly som vi kommer få kolla på in i sorteringen sen som man sorterar. Okej, men vad hände med allt detta innan Marina återvinningscentralen startade? Det låg i hamnar eller i naturen eller så hamnade det på deponi i kanske bästa fall, men det kostar ganska mycket att lämna in där. Därav att det hade blivit liggande. Men nu så har vi ett projekt som heter Fiskereturen där vi samlar in nationellt och bildar ett system för att kunna ta hand om det här och arbeta förebyggande för att det här ska kunna finnas kvar även i framtiden. Okej. Men ska vi gå in och kika på sorteringen? Ja, men det tycker jag vi gör. Absolut. Nu är vi inne där all plast och metall sorteras och i de här svåra plastfraktionerna eller komplexa plastfraktionerna och näten så är det manuellt arbete som krävs att faktiskt stå och skära isär de här näten. Och som sagt, det kan vara PE, PP, PET, PA, olika plasttyper och de kan vara väldigt lika varandra. Så det är också ett arbete att se vart de ska sorteras eller vilken plasttyp de hör till. Vi har återbruk, upcycling, återvinning. Så att vi försöker få det något sätt, exempelvis så kan här FF Norden ta tillbaka flöten in i sin produktion. Och vi kan även till olika företag som har varit med och liksom också tagit ut olika prototyper, sortera ut i färg och så vidare. Ja, en kort fråga bara, hur finansieras allt detta? Det är en bra fråga. Vi har ett tätt samarbete med flera olika finansiärer som gör det här möjligt. Ska vi ta en kik i testbädden? Ja, det tycker jag. Nu är vi i testbädd marint avfall. Tidigare så hade vi ett projekt där vi hade 12 olika företag inne som efter vi har sorterat ut kunde testa de här olika plastsorterna och se om vi kunde göra produkter av det. Experimentera lite. Ja, men precis. Så där vi var en stor del i att inspirera till att tillverka rätt saker. Om vi nu gör en sak, hur tänker vi rätt från början så att den kan gå med i materialåtervinningen eller cirkuleras igen? Och här ser vi lite olika material. Här har vi alltså ett rep som sen kan kvarnas ner för att sen bli pellets då i samarbete med RISE. Så här kan man fortsätta komma och laborera som företag för att kunna hitta nya produkter och användning av plasten. Spännande. Men vi kanske ska gå in i showroomet för att se på produkter som faktiskt har gjorts. Ja. Här var ett spännande rum, Louise. Här ser man ju lite färdiga produkter. Stämmer. Av de här 12 företagen som var med så fick nästan alla fram en prototyp av det här då. Och det kunde vara fasadmaterial, brickor, designprodukter. Här är en rattkåpa, klockarmband, pallar. Ja, det var allt möjligt.
Och vi vill verkligen påvisa det här. Det här är ett internationellt problem med strandskräp och fiskeredskap som förstör väldigt mycket miljömässigt. Kan vi samla in det så här, dela upp det i de fraktionerna och få in det i materialåtervinningen igen, så kan vi se det som en resurs. Och det här som vi verkligen behöver påvisa med den marina återcentralen, hur vi behöver arbeta i Sverige men också internationellt. Kul Louise att se att det faktiskt blir några faktiska produkter utav all den bråten vi såg när vi var ute på gården. Precis, som vi ville kalla resurs då. Precis, jag glömmer bort mig. Det är bra. Ja, tack. Så. Ja du, jag får tacka för ett otroligt inspirerande besök Louise. Tack själv. Tack för att du kom. Ha det så gott. Tack. Hej då. Hej.